idag är det faktiskt söndag. Jag skulle egentligen filmat den allra sista vloggen igår, lördag. Men det är lite saker som har hänt. Dels så var jag lite bakis igår, men så mådde jag också väldigt, väldigt dåligt. Jag vet inte, long story short, jag och Marielle var i alla fall ute i fredags och tog några öl och gick och kollade på något band som hon kände som spelade. Vi hade jättekul och så. Men på krogen där så stötte jag på David. Av alla människor som finns att stöta på. Vi satt och snackade lite, pratade lite. Men vi hängde typ resten av hela kvällen sen. Det fick mig att må väldigt dåligt igen. Jag har sagt till mig själv att jag inte ska gråta i den här videon, men gud. I alla fall så, jag typ låg och grät hela dagen igår och typ gråtit hela morgonen idag också. Men efter att ha träffat honom igen så väcktes ju alla känslor till liv igen, eller vad man ska kalla det liksom. Vi har inte träffats någonting sen han gjorde slut. Vi har liksom snackat pyttelite med varandra, men sen så skrev jag till honom att jag inte kunde ha kontakt med han någon mer för att jag mådde så dåligt över hela skiten. Men sen så självklart så kan man ju inte låta bli att höra av sig ändå. För att jag vill liksom... men det är klart att jag liksom vill prata med personer jag är kär i och som jag älskar så jävla mycket. Men det har inte gått så jättebra om man säger så. Det går ju upp och ner såklart, men jag har ju ändå liksom börjat på något sätt komma vidare. Det kändes inte lika jobbigt, men när jag träffade honom igen och liksom fick prata med han igen och liksom få se han face to face, så det känns som att man är tillbaka på ruta 1 igen. Men nu är det typ i alla fall helt säkert på att det inte kommer bli någonting mer mellan oss igen. Så jag har ju hela tiden nu efteråt gått runt och tänkt att okej, men det kommer lösa sig. Han behöver bara få lite egen tid och behöva fixa det han behöver fixa. Men sen så i framtiden så kommer vi träffas igen och vi kommer bli ihop och det kommer bli så jävla bra. Men sen nu efter i fredags så har jag insett att det förmodligen aldrig kommer att hända. Jag känner mig bara så jävla lurad som har typ gått på det där, eller vad man ska säga. Planen från hans sida kanske var så från början, absolut. Men att han sen har insett att nej, det är fan skönt att vara singel. Det är skönt att slippa umgås med människor, eller vad fan man ska säga. Så jag känner det att nu måste jag fan klippa banden helt för att kunna gå vidare, för att kunna må bra igen. Så han har sin jacka kvar hos mig som jag måste bli av med, för att den har hängt här ända sen liksom, men vi gjorde slut, eller sen han gjorde slut. Och jag försökte få tag i honom och fråga hur han ville göra med sin jacka. Han svarade inte på 4 dagar tror jag. Sen hörde jag om mig igen och bara hallå. Så fick jag svara i alla fall att han bryr sig inte om sin jacka, så att jag kan göra precis vad jag vill med den. Så jag känner verkligen det att jag måste bli av med allt som påminner om honom för att jag ska kunna gå vidare. Han har fått sin chans nu, han vill inte ha tillbaka sin jacka, vilket är skittråkigt, det är en jättefin jacka. Men jag har frågat flera gånger, han har sagt nej, han vill inte ha den, jag kan göra vad jag vill med den. Så den åker till återvinning. Sen så har jag också en massa saker uppsatta här. Den här idén fick jag från en av mina kompisar, för hon hade gjort så här att när hon och hennes kille träffades så sparade hon typ allt de gjorde, inte allt de gjorde, men hon sparade väldigt mycket saker som de gjorde tillsammans, typ så här biobiljetter och konsertbiljetter och sånt där. Och så gjorde hon en så här liten, vad heter det, scrapbook eller vad man ska kalla det, med saker från deras förhållande. Så nu har de har varit tillsammans i 6 år nu tror jag och ska ha barn, vilket är jättekul. Men jag tycker det är så himla coolt att nu har hon gjort den här boken, så har hon liksom satt in lite bilder och lite saker som hon har samlat på sig under alla de här åren som de har varit tillsammans. Och jag tyckte att den idén var så himla mysig, så att när jag träffade David, okej, inte de första gångerna jag träffade honom så tänkte jag inte bara nu ska jag göra en scrapbook för nu ska vi vara tillsammans. Absolut inte, alltså omedvetet så sparade jag allt det här. Jag hade väl någon tanke så här innerst inne bara, men om det blir någonting så kan det här vara kul att ha i framtiden, så att man kan spara det och göra en sån här fin scrapbook av. För att ens framtida barn kan ju också kolla tillbaka på det här. Alltså det hade jag önskat att mina föräldrar hade gjort, någon så här typ av scrapbook, så att jag hade kunnat se bara, det här datumet var det första gången de gick på bio tillsammans. Och men jag tycker det är rätt coolt att man har så här lite grejer från ens förhållande. Typ så här omedvetet så sparade jag lite saker. Av någon anledning så var jag verkligen så här 110 miljoners % säker på att liksom David skulle vara min största kärlek. Jag vet inte varför jag fick just de känslorna eller tankarna om just honom, för att jag har ju varit i andra förhållanden också och jag har aldrig känt som med någon annan att det här är den människan jag kommer leva åtminstone många år med, men det här är den människan jag kommer få barn med, skapa familj med, vi kommer ha ett bra liv i alla fall. Han är en jävligt fin människa helt enkelt, och han behandlade mig verkligen
jättebra och han fick mig att känna mig som världens finaste människa. Men här har jag i alla fall lite saker som jag har hängt upp här på min lista. Jag har till exempel första gången vi gick på bio tillsammans. Och så hade jag sparat en sån här hop-on hop-off buss. För att vi pratade hela tiden om att vi borde åka en sån buss bara för att. Ja, men det här det slänger jag fan nu. Jag ska i alla fall ta att åka till mitt kontor nu för att packa lite ordrar. Jag är på kontoret nu i alla fall. Och någonting, jag förstår inte vad Apple tänkte på det här. Det är att nu har batteriet i min mus laddat ur. Och de är dumma nog att sätta laddaren på undersidan av musen. Den går inte att använda under tiden man laddar den. Det hade kunnat gå om jag liksom kör så här. För då hade jag ändå kunnat liksom göra lite. Men musen fungerar inte överhuvudtaget när laddaren sitter i. Jag måste skriva ut mina webbshop-order för att kunna packa och kunna skicka iväg allting. Men min mus har ingen batteri. Och liksom, jag håller på att kolla på kammen nu. Alltså det finns ingenting jag kan göra, det är bara fast nu. Alltså jag undrar egentligen vad de tänkte med när de skapade de här. Jag får helt enkelt sitta här och se vad som händer. Oh baby, I love your madness. It's so incredibly beautiful. Oh, you shine like gold. So selfless to all. And what I så där, då sitter man i bilen och jag ska faktiskt ta och åka hem och sen så ska jag och mamma faktiskt åka och handla lite mat och fixa matlådor inför den kommande veckan. Men eftersom jag är lite efter med det här med vloggandet så måste ju den här vloggen upp idag. Och för att det inte ska bli för sent så måste jag avsluta den nu så att jag kan åka hem och redigera och sen publicera den här. Jag mår inte så jättebra just nu så därför filmade jag ingenting igår och ja, idag. Det blev som det blev helt enkelt. Jag hoppas i alla fall att ni mår bra och att ni tar hand om er själva. Så ses vi igen om 2 dagar. Bye bye!